allihopa! På senaste tiden så har jag sett flera YouTube-gurus som har gjort The Perfect Palette Tag. Och ni som har följt mig ett tag vet ju att jag älskar ögonskuggspaletter. Jag gillar egentligen inte alls enskilda skuggor, utan jag vill helst köpa ögonskuggspaletter. Och jag har en hel del här hemma, om man säger så. Så därför så tänkte jag att den här taggen var perfekt för mig. För det handlar helt enkelt om typ... Ja, frågor om ögonskuggspaletter helt enkelt. Och den första frågan är vilken som är den bästa förpackningen man har. Och då tänker jag att det kan ju vara bästa förpackningen när man tänker liksom funktion och alltså liksom stadighet och alltså alla sådana grejer. Men det kan ju också vara bästa förpackningen som den snyggaste förpackningen. Så jag har valt ut två stycken, en som är mer funktionell förpackning och en som är den snyggaste förpackningen. Och för mest funktionell förpackning så måste jag säga att det är min Urban Decay Naked Basics. Den här älskar jag för den är så liten och kompakt och liksom när man öppnar så har man de sex skuggorna som den innehåller. Det är liksom inget annat runt om, det är liksom inte plats för borstar eller liksom plats för annat, utan det är skuggorna, det är det man är ute efter och det är liksom det som finns där. Och sen har den även en spegel, vilket alltid är bra att ha. Och det är också liksom bra, alltså den är stadig så vill jag ha spegeln stående så står den där ifall jag vill det. Det är inte sånt som liksom bara man tar upp och så bara lägger den sig ner, utan den kan vara stående också. Och den är väldigt stadig, den har lite så här gummiaktig förpackning som gör att den drar inte åt sig så här jättemycket smuts och den blir inte direkt jätterepig heller. Så det här är helt klart den mest funktionella förpackningen tycker jag. När det kommer till den snyggaste förpackningen så hade jag lite svårt att välja, för jag har flera som jag verkligen tycker är jättesnygga. Men till slut så föll valet på den här. Och det är Too Faced Pretty Rebels och ja, jag tror jag gjorde rätt val. För den, allt som är här, det guldiga ser ni, är liksom skimrigt eller ja, nästan glittrigt så. Så den är jättesnygg så, och sen har den ju alla de här svarta banden och även inuti så är det här guldiga och även lite guld och så runt spegeln. Så jag tycker den här är supersnygg verkligen. Nästa fråga är vilken palett som har den bästa pigmenteringen, alltså den som har bäst färger i sig. Och här kan inte jag välja bara en palett, däremot så kan jag välja ett märke. Och jag tror redan ni kan gissa vilket, och det är självklart Urban Decay. Ni vet ju att jag älskar Urban Decay, det är mitt absoluta favoritmärke när det kommer till ögonskuggor. Och det är just för att de är helt fantastiska när det gäller pigmentering. Alla skuggorna, i princip alla, det är nog några få bara som jag stött på som jag inte har varit lika förtjust i. Men inte många, utan alla är liksom väldigt krämiga, väldigt pigmenterade. Här har ni några från Vice 2-paletten, tre där till exempel. Och liksom, ja men... alla skuggor är liksom jättepigmenterade och krämiga och liksom härliga att jobba med. Så jag kan inte välja en palett, utan jag väljer alla mina paletter istället. Och som sagt, jag har några stycken, jag har samlat på mig. Jag tycker att de har så himla bra kvalitet, så det är liksom värt att spendera lite extra pengar. Och alla mina Urban Decay-paletter är nog mina mest använda av dem jag har. Ofta så sträcker jag mig efter någon av dem här. Så ja, Urban Decay i allmänhet tycker jag har bäst pigmentering. Nästa fråga är vilken palett som är typ mest användbar eller typ mångsidig eller som har liksom mest variation i sig eller vad man ska säga. Och då har jag faktiskt valt min Urban Decay Vice 2. Och anledningen till att jag väljer just den här är för att den har liksom mer naturliga skuggor som passar mer om man ska till skolan eller jobbet eller så bara. Men så har den också de här liksom färgglada när man vill liksom testa på något annat och lite mörkare ifall man liksom ska sminka sig till fest. Men helt klart den här paletten, den har jättemånga fina färger som går att göra mycket med.
Nästa fråga är vilken som är den bästa paletten att resa med. Och här kunde jag inte heller välja en, det är så svårt att välja bara en. Men dels har jag ju Naked Basics, precis som jag sa innan, den är väldigt liten och kompakt och liksom bra, alltså den är stadig. Jag tror inte att några skuggor skulle gå sönder om jag reser med den här. Dessutom så har den väldigt bra färger. Om jag inte vet vad jag ska göra, om jag ska till min pojkvän till exempel och vi inte har bestämt vad vi ska göra för något, då kan jag ta med den här, för då vet jag att då har jag en skimrig highlighter och sen har jag liksom vanliga så bara naturliga ljusa färger ifall vi bara ska ta en runda på stan eller något. Men sen så kan jag även använda de här mörkare om det är så att vi kanske ska på fest, så kan jag bara skugga till det lite och få en festlig look så, och jag kan även använda den mörka här som eyeliner, så den är väldigt liksom pålitlig den här paletten. Den går att använda till mycket, trots att det bara är 6 naturliga skuggor liksom, så går det att göra mycket med den. Sen valde jag även min Too Faced Boudoir Eyes, just för den är också väldigt liten och smidig och den har superfina färger också som går åt det naturligare hållet. Så det är oftast faktiskt någon av de här som jag väljer att ta med om jag ska resa någonstans, just för de är så enkla att ta med och det går ändå att göra ganska mycket med båda två. Nästa fråga är om jag har någon palett som jag ångrar att jag har köpt, och då har jag den här paletten. Den kommer från MUA eller Makeup Academy och heter Pretty Pastels, och den innehåller en massa pastelliga färger. Och den här ångrar jag, för jag vet inte vad jag tänkte med när jag köpte den här. För det första så är jag inte sådär jätteförtjust i att ha pastelliga färger på ögonlocken. Jag tror bara jag var inne i såhär något såhär vårhumör och bara, ah, jag ska köpa en massa pastellfärger för det ser fint ut. Det kommer jag säkert använda. Men nej. Dessutom så är alla de här skuggorna väldigt liksom pudriga, de är inte så pigmenterade. Alltså de är väldigt lika varandra, alltså de är så ljusa så alla blir ganska lika varandra på locket. Jag tror jag har använt den här en gång och det var för att jag kände liksom att ja, men jag har ju köpt den, jag måste använda den. Och så gjorde jag en sminkning och jag tyckte inte alls om dem. Så ja, den här ångrar jag att jag köpte. Som tur var så är det ju Makeup Academy, så den var väldigt, väldigt billig. Nästa fråga är vilken palett det är som har de bästa namnen på färgerna. Och då valde jag min Too Faced Boudoir Eyes, för jag tyckte den hade lite så söta namn. Den heter ju Soft and Sexy Eyeshadow Collection. Och skuggorna heter In the Buff, Fuzzy Handcuffs, Voulez-Vous, Satin Sheets, Sugar Walls, Garter Belt, Birthday Suit, Lap Dance och French Tickler. Och jag tycker bara de namnen är lite så söta och roliga. Och ja, så jag tyckte att den nog har bäst namn. Näst sista frågan är vilken palett som jag har använt minst. Och hittills så är det den här, men det är bara för att jag har varit sjuk och inte hunnit testa den här än, så jag har inte använt den alls. Men jag tror inte att den här kommer vara så oanvänd när jag väl har satt igång, för jag är så sugen på att testa de här, det har bara inte funnits tid eller ork eftersom jag har varit sjuk. Sista frågan är vilken som är min mest använda, mest älskade och typ den paletten som jag skulle ta med om jag skulle åka till en öde ö. Och då vill jag bara först nämna den här från Sleek, och jag har pratat ganska mycket om den här, och det är deras Storm-palett, för det här måste nog vara min mest använda palett. Jag vet inte om det syns så mycket, men jag har använt den här väldigt mycket. Jag har en som jag har nått botten på, och jag har flera som jag är väldigt nära på att nå botten på också. Så det här är nog helt klart min mest använda palett. Dock så är inte det min mest älskade. Om jag måste välja av alla mina paletter, och det här är jättesvårt måste jag säga. Jag vill säga flera stycken på den här frågan. Men alltså jag älskar min Naked Basics palett. Jag tycker den, alltså det är bara en så, alltså den är verkligen den perfekta basics paletten. Och jag har använt den här jättemycket också, vilket kanske inte heller syns så mycket på kameran. Men det här är en av mina också mest använda paletter, just för ja, men det är en så typisk vardagspalett, och det är en så bra vardagspalett. Det är liksom matta skuggor, det funkar när som helst.
Och den har liksom allt som behövs egentligen. Alltså även fast den inte har massa färger och så, så har den ändå egentligen allt man behöver. Så jag får nog faktiskt välja den här. Ja. Det skulle inte vara så roligt att sitta fast på en öde ö med bara den här, eftersom jag gillar att göra lite mer färgstarka och skimriga sminkningar också. Men jag måste nog ändå säga att det här är min mest älskade, för jag tycker bara att den är så perfekt. Mm. Och där var alla frågor i den här taggen. Jag tyckte att det var ganska roligt att göra, så jag hoppas att ni har tyckt det har varit roligt att titta på också, även om jag nog pratar en del om samma paletter. Om ni vill göra den här taggen så tycker jag absolut att ni ska göra det, och om ni gör det så skulle jag jättegärna vilja att ni lämnar en kommentar eller vad som helst, så att jag kan gå in och kolla, för det skulle vara jätteroligt att se om ni gör det, eller skriver till mig på Instagram eller vad som helst, så att jag bara kan gå in och kika. Förmodligen så taggar jag några här nedanför, jag får fundera lite om jag har någon som jag kan tagga. Men förmodligen så taggar jag några stycken här nere i alla fall, och jag säger nog till dem också i så fall, så de vet om det. Men ja, det var väl ungefär det som jag hade att säga i den här videon. Så ni får ha det så jättebra, och så hörs vi i nästa. Hej då allihopa!